Yes, så jag kör plötsligt idag med Matti, min gamla bjässevän som får mig att bli ödmjuk när jag tränar för att han påminner mig hur liten jag är. Man behöver sådana vänner. Ja, det är bra. Så jag tänker vi kör väl någon mix mellan våra pass alltså. Ja, precis. Lite hybrid. Lite hybrid, ja. Ta lite från ditt, ta lite från mitt och slå ihop det så blir det nog jävligt bra för. Ja, du kör mycket volym. Ja, ja, mycket volym. Ja, det är gött. Det behöver jag. Och du kör lite. Jag kör allt möjligt. Det, ja. Ja, men det är bra. Det folk är bra. Frågar alltid hur mycket volym kör du. Du vet, ja, men en vecka är det typ 8 set, nästa vecka är det 30. Det är liksom helt olika. Ja, men det är bra. Det är bra. Då får jag också lite omväxling, så det är perfekt. Ja. Du kör med pektecken då. Ja. Man tar en vikt och så är det skitlätt och så höjer man typ 3 steg och så bara kan man inte ta dem alls. Minsta lilla där, så är det kört. Nice. Ja. Nej, pumpa inte så mycket blod som möjligt. Jag ska kunna klämma en penna i mitten. Ja. Eller en vindruva. Ja, ja, det är bra. Klämma honom lite där. Så är det. Snyggt, snyggt. Snyggt. Bra, bra. Ja, nu när vi kör en del volym så tänker jag att man inte döda sig helt på första sättet. Nej, nej, exakt. Man måste veta det redan när man börjar träna, för tränar man någon som ska köra typ 6 eller 8 set, då måste man gå all in direkt. Men kör man, ska man köra 20 set, då är det... Ja, då är det lite annorlunda liksom. Sen då spårar sig lite. Nice, kom igen. Okej, 2 steg så ser vi. Ja. Som sagt, det kan bli en sån att helt plötsligt bara ta det stopp. Ja, ja, ja. Man vet aldrig det. Nej, jag försöker vara lite försiktig nu faktiskt med vikterna. Ja. Efter en tävling så är man lite så här, du vet, vätskebalansen är lite överallt. Och, ja, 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 för fan. Och så, du vet, kan man, få, man kan bli stark för att man har ätit mycket, typ bingeat i 2 dagar med massa kakor och grejer. Lurar man gärna lite. Ja, men om inte typ festen och sånt är med så kan någonting... Nej, nej. Du har ju inget skydd där heller så liksom. Så det är både bara stark tillfälligt på maten. Exakt. Men du är ju skitsvag i kroppen egentligen. Ja. Jag måste vara försiktig. Ja. Där har jag skadat mig som mest precis här på tävlingen. Det är så, ja. Ja, ja, ja. Bra, men kom igen, kom igen. Bra front. Det är fan bästa du vet när man kör. Ja. Och sen så vet man, om man ska klämma hela vägen då kommer man hit. Men ifall man bygger lite momentum då kan man squeeza hela. Ja, exakt, man kan ta ut lite mer där. Det är lite fuskreps du vet, för man kommer inte hela vägen kontrollerat. Men om man bara tar lite fart så kan man squeeza hela vägen in. Ja, ja, men det är det som är nice. Det är lite så fusk, men jag gillar det. Ja, ja, det är klart. Lite branch warren, lite... Ja, men vad fan, så länge du tar på brösten alltså, men så länge du har fokus där och inte på axlarna liksom så. Så det, ja, exakt. Förresten, det var min största fokus nu senast. Ja, det ser jag. Det är jag. Men det är ju för att den har legat efter förut. Ja, ja. Som jag så här, slaktat bröstet och du vet, analyserat alla vinklar och allt skit. Ja, men exakt. Nice. Jag drar mig muscle connection. Kom igen. En till. Nice. Snyggt.
Fixar man efteråt. Ja, det måste man. Jag ska faktiskt prova den här lutningen och sätta på. Ja, det är kött i ryggen alltså. Shit. Håll det här väl alltså. Vilken kör du? Ska vi se, nu går jag på 70 kanske. Du kör lite tyngre. Ja. Jag tror det är smart. Jag körde ju jag körde incline stångpress innan så... Ja, men då så. Då är det lite mer exhaust. Ja. Nu tar det så här. Nice. Okej, lätt. Det ska också ha kontakt. Ja, klockrent. Snyggt. Squeeze hela repen. Nice. Behåll spänningen i toppen. Nice, kom igen. Kolla detta. Det här är inte varje dag man ser. Roliga folk bara, ja men hur kan jag få de resultaten snabbt? Men snabbt. Ingenting händer snabbt, det här tar ju många år. Kom igen, in med. Nice. Don't cry for a minute. Oh, yeah, I'm like, I'm going to go. Ja, kolla. Men jag kan göra detta nu typ såhär någon vecka om året när jag råkar vara i tävlingsform. Du bara drar upp och redo alltid. Ska man passa på när det är inte folk på gymmet och bara dra av här och köra set för det är inte 100%, men det är helt nyfylld där. Nej. Fortfarande lite platt. Jag ser att det fattar lite så. Ja.
Men jag är ju hyfsat, alltså jag är inte jätteblöt heller. Nej. Så när jag trycker det tillbaka, då kommer jag vara blöt istället. Ja, ja. Men jag känner att jag känner mig fortfarande tom. Ja, ja. Det är tomheten när man är på diet, man är helt tom. Ja, men det är ju man det. Vill inte träna, man är bara trött. Det kan ta så jävla lång tid att fylla upp ordentligt innan man verkligen får det här trycket igen. Ja, det är det jag upptäckte, att det tar lång tid. Det tar lång tid. Men rebound-period, nu har jag tävlar ju lördags. Ja. Så nu har jag en rebound-period när jag ska bli så fucking fyllig och träna och det kommer vara så jävla gött. Det får bara två dagar sedan, det är sjukt. Bara två dagar sedan. Bara det är liksom, fan. Två dagar och nu är här liksom. De flesta ligger liksom hemma och käkar nu. Liksom. Men det är det jag är här för, att jag ska kunna dra hem och käka sen. Ja, ja. Det är bara bra med skuld. Ja, fan. Jag tror det var en vecka efter min första tävling där, så gick jag upp 12 kilo. 12 kilo? Jag kunde fan trolla, alltså det var liksom bara kolla. Ja, ja. Helt sjukt alltså. Ska säga, ja, jag ligger och trollar mig hyfsat faktiskt. Kom igen, let's go. Kom igen. Nice. Nice. Kom igen Matti. Ja. Kom igen Matti. Ja. Kom igen. Ja. Nice. Du kan låta dem ligga där, jag tar dem. Du vet, jag är ju hos familjen nu, hos mamma och så. Jag sover där nu, ja. När jag är i Lund. Ja. Och det, jag är ju så jävla redo att säga till mamma, jag ställer upp för familjen, jag lagar mat. Ja. Och då får jag välja, får jag välja vad jag vill. Man kan dra det, låter sjukt fint, men egentligen är det sjukt egoistiskt. 100% egoistiskt. Du mamma, kan du bara säga, jag ger dig kvittot för handlingen. Ja. Exakt. Ja, men det är fett nice ändå. Okej. Okay. Vi ser, kan jag få lite? Kör vi. Lite mamma så kan jag få. Yes. Bra, snyggt. Två. Yes. Tre. Kom igen nu. Bra. Så ja. Rätt. Kom igen. Ja, riktigt bra. Det är nice, det är nice. Nice, kom igen. Snyggt. Och så kläm sista. Kläm den. Håll spänningen hela tiden. Nice. Så ni det han gjorde där? De flesta som borde komma hit bara lägger över den dit, vet, de bara låser ut den. Han klämde in hela vägen. Även här hade du kunnat låsa ut den och bara lägga av den. Exakt. Men du behöll spänningen hela vägen. Exakt, squeeza där liksom. Där du gör som mest. Det handlar om att inte bara försöka bli av med vikten och få den, utan behålla vikten hela vägen. Det som skiljer liksom så, kroppsbyggare och tyngdlyftare. Tyngdlyftare vill bara precis få upp vikten, oavsett vad som krävs. En bodybuilder vill få upp den på rätt sätt. Koppla in alla muskler som nödvändigt. Exakt. Och inte varken mer eller mindre liksom. Är det bröst, är det fan inte triceps och axlar liksom. Exakt. Ja, man kan inte bygga en balanserad fysik ifall man bara pressar vikten. Då kommer genetiken in. Ja. Kan du höja ryggen ett steg? Absolut. Jag vill testa att köra lite högre på bröstet. Ja. Nice, ja. Känns som att vi kommer in högre upp här. Bra. Snyggt. Bra Benny, kom igen. Så jag bara fortsätta. Snyggt. Ja, det är fortfarande lätt. Kom igen. Pumpa ut nu, kom igen. Så ja. Snyggt. Har du några till? Ja, det var bra. Jag slutar. Nice. Yeah, buddy. Ska vi se. En rep för varje godisbit. Ja, exakt. Snyggt. Jag squeezade runt och tog det. Ja, det är ljuset här, alltså, what the fuck? Ja, jävlar. Man läser sina platser på ljuset. Kom här, titta här, är den? Ja. Bro, look at this sick! Och man, kolla triceps! Yes. Ja.
Okej, så jag tänker att det finns väl ingen anledning att dra ut på det, utan det vill bara säga som det är. Jag skiter i SM. Det är inte rimligt alls att köra SM för mig. Jag gick in med inställningen att jag skulle vinna, utan att riktigt veta vad det innebar. Nu vet jag vad det innebär. Och det är inte lönt att gå in med inställningen att jag ska vinna, för jag kommer inte vinna. För att jag har insett att det var inte så som jag trodde, utan det var en helt annan nivå. Så det är liksom egentligen flera anledningar varför jag väljer att inte göra det. För att man tänker, man kan gå upp och ha kul. Men jag skulle fortfarande behöva betala ungefär 2,5 för att vara med. Så det är ändå lite pengar som kostar. Och som man hellre kan lägga på annat. Planen var liksom att ta mig i form till SM. Och för er som såg videon så såg ni att jag var inte i form. Jag var inte så hård som jag borde ha varit. Men det var en del av planen. Det var en del av strategin. Men jag skulle ta mig ner i form till SM. För att hela grejen var att jag kan inte gå på skolan som en zombie. Mitt huvud måste funka. Jag kan inte vara på jobbet och hålla lektioner utan att ha någon typ av energi. Så för mig var planen att lägga döende zombiebiten på lovet som jag får. Och sen söka om några lediga dagar, vilket jag fick. Så planen var nu att gå runt i zombie-mode liksom, och vara döende för att bli av med sista fettet. För det är det som det innebär. Liksom. Ska du bli av med sista fettet så är du zombie. Så det var planen att göra det nu. Men då tänkte jag, varför ska jag gå runt och må så fucking piss? Om jag ändå inte har en chans att vinna. Och betala 2,5. Nu är jag ändå i Lund med min familj och träffar vänner och bröder och alltihopa. Det är som att ska jag vara en tråkig människa nu. I 2 veckor. När jag får träffa mina vänner och min familj. Och sen gå och grinda stenhårt till. En vecka uppe i Stockholm. För att sen stå på scenen i 5 minuter. Se ut som en fucking bebis. Och förlöjliga mig själv. För att de andra grabbarna är på en annan nivå. Ska jag liksom gå upp dit och liksom gör allt det där. Stå där i 5 minuter. Ser dålig ut i 5 minuter. För att de andra ser så fucking sjuka ut. Och sen gå av och liksom tätta av mig spraytärnen och åka hem och vara helt slut liksom. Alltså det är inte rimligt, utan det som gäller för mig nu, det är bara en enda sak, och jag ska bli fucking stor. Så följ med mig nu, för min resa nu, det som kommer hända på min YouTube-kanal är att ni ska se mig bli fucking stor. Det är det som kommer hända, så att jag börjar äta nu, jag är platt som fan fortfarande. Så jag har ätit 2 dagar nu efter, jag har ätit en massa hamburgare och godis och cookies och vet jag liksom, jag har ätit allting jag ville äta. Och jag är fortfarande skitplatt. Så det blir att börja äta riktigt ordentligt nu. Börja öka maten ordentligt. För jag ska växa. Så jag behöver bygga 10 kilo muskler för att vinna SM. Jag kan nog bygga 10 kilo muskler på 3 år. Ifall jag ligger i riktigt ordentligt. Så jag gör allt det där obekväma jobbet man behöver göra. Jag äter så fucking mycket mat. Och jag vill inte äta mer, men jag fortsätter äta. Och om jag går in i det. Om jag går in för att växa. Då tror jag att jag kan ha 10 kilo på 3 år. Nej, nu får ni följa med om min resa till att bli stor. Jag kommer bara explodera, och så får du gilla videon. Gilla videon och support om du tycker det är kul. Och prenumerera på min kanal jättegärna, så blir du en del av liksom gänget. Gänget växer och vi är snart 500 pers. Så vill du vara med bland de 500 första i Team Benjo, då får du fan klicka in nu. Vi syns i nästa.